Hej och välkomna allesammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech och mjukvara. Med mig har jag Göran Malmberg, vd på Mentis, som har rapporterat idag. Göran, välkommen och grattis. Tack så mycket. Och för då är min första fråga och anledningen till mitt grattis är, vad är den främsta drivkraften till att ni nu rapporterar det starkaste orderingången i ett första kvartal någonsin? Bra industriförsäljning skulle jag vilja säga. Vi hade ju ett 2022 utan tillväxt på industrisidan som egentligen då som ett resultat av en väldigt stark tillväxt 2021. Och vi ser nu att det tar fart igen. Vi har väldigt bra efterfrågan från glasindustrin. Så det är framförallt glasindustrin som drar under Q1 då. Och är det någon särskild anledning till att just MDI-segmentet är så starkt? Har ni tittat en ny typ av kunder eller är det... Så vi har ju några nya kunder som drar mycket system. Så det är givetvis en faktor här. Men tittar du på de senaste 3 åren eller 4 åren på industrin så är ju en väldigt tydlig och kraftig tillväxt. Så det är ju det som drar vår tillväxt. Så det är ju en långsiktig uppgång på. Så det är ju ingenting radikalt som händer just nu. Det har hänt senaste tiden. Men visst, vi har några kunder som drar mycket system som ger en hög skalbarhet på det vi gör. Okej, utmärkt. Och för snart ett år sedan gjorde ni ett förvärv vid namn Ankyras. Jag tänkte om du kan bara presentera det lite, för det är snart ett år sedan ni gjorde det, och beskriva hur utvecklingen har gått. Mm. Ja, men vi har nu etablerat ett spanskt dotterbolag, ett helägt dotterbolag. Mentis Spanien, som där då Ankyras är inkorporerat. Som jag sa när vi rapporterade i morse, det är en ny utvecklingshubb för oss. Vi ser det som ett intressant stad eller område att rekrytera personal i. Men om vi går tillbaka till produkten Ankyras, så vi jobbar på full fart med de nya varianter av programvaran vi behöver för marknaden här i Europa. Det innebär lite ny funktionalitet, hur vi hanterar användningen av programvaran, nya device och så vidare. Och sen jobbar vi då med den amerikanska regulatoriska godkännande processen då som är i full gång. Vi filade för FDA vid årsskiftet. Så det jobbar vi med intensivt då. Och sen jobbar vi med kunder, framförallt i Europa än så länge, men vi förbereder oss också till viss del med de globala kunderna för vad som komma skall. Väldigt stort intresse för kombinationen av Ankyras och det vi gör med både virtuella och fysiska simulatorer. Så superspännande kombo och det känns väldigt helt rätt i den riktningen vi går som bolag, vår strategiska riktning vi vill gå som bolag. Och bara om vi om vi bara repeterar lite, hur kompletterar Ankyras då er produkt? Det är ju ett beslutsstöd för läkaren, så det är en specifik procedur. Du behandlar en aneurysm i ett kärl i hjärnan. Det behöver du behandla för att om en sån aneurysm eller ballongbildning brister så får du en öppen stroke eller en blodutgjutning i hjärnan då, vilket inte är så bra. Så det man gör då är att man sätter in någon form av stent kan man säga, det är inte stent, men du sätter in en sån struktur på insidan kärlet som du då, där du då täcker den här ballongbildningen eller aneurysmen så att du leder bort blodflödet från den här utvidgningen och på sikt då så försvinner den här ballongbildningen eller utvidgningen. Och det våran produkt gör det är att det hjälper läkarna att för en specifik patient beräkna lämplig storlek på klinisk device, diameter och längd.
Och sen hjälper den att se vad händer beroende på var jag placerar det här deviceet. Hur mycket kommer det att sträckas, hur väl ansluter det till kärlvägar och så vidare. Så det ger läkaren väldigt bra stöd i att få mycket högre pricksäkerhet när de gör de här procedurerna för att undvika komplikationer. Så det är vi pratar ju mycket om daily clinical practice eller vad vi kan göra i den kliniska processen. Det här är ett perfekt exempel på det. Det här vi inne i proceduren hjälper läkare i sin förberedelse för att göra en sån här procedur. Bra, och min nästa fråga är något som jag reagerade på när jag läste rapporten nu på morgonen. Det var er väldigt starka bruttomarginal nu i Q1. Och kan du beskriva lite vad som driver den här utvecklingen? Det är många faktorer, men det finns ju givetvis, så ska jag inte sticka under, så det finns ju en valutaeffekt i den här bruttomarginalen. Så nu ligger vi på nästan 86%. Jag skulle säga att den är nog lite dopad. Jag skulle säga att realistiskt så kanske vi kan hålla någonstans 83-84%. Men det är ju ändå väldigt, väldigt bra marginaler. Och anledningen att vi har lyckats flytta oss i den riktningen, och jag hoppas vi kan bibehålla det, kanske till och med förbättra något, det är ju att vi förbättrar våran produktmix. Vi säljer mer mjukvara, vi kanske säljer mer system och mjukvara i förhållande till hur vi säljer services och utveckling och så vidare. Så det är en kombination av att vi försöker bli bättre på att ta betalt, bättre för att ta betalt för allting vi levererar, försöka få bättre produktmix, bättre andel mjukvara. Och sen givetvis jobbar vi också kontinuerligt med att försöka effektivisera vår hårdvara och se till att vi optimerar kostnadsstrukturen för hårdvara. Okej, utmärkt. Och en annan siffra som jag också imponerar då i Q1 är att ni faktiskt, så långt jag kan se, rapporterar ett starkast EBITDA-resultat första kvartalet. Mm. Bruttomarginalen spelar såklart roll, men kan du beskriva lite drivkrafterna bakom detta? Absolut, men det är en kombination. Men du kommer ihåg, vi introducerade och berättade om att vi ändrade fokus förra sommaren. Vi sa att vi införde ett kostnadseffektiviseringsprogram. Och vi är också tydligt då med tanke på hur marknaden ser ut, så att vi måste jobba med profitable growth istället för bara growth. Så att vi har jobbat väldigt hårt med att försöka hantera våra kostnader, kostnadsstrukturer. Så du ser i Q1 här att vi har bibehållit våra kostnader på ett bra sätt. Vi har något högre personalkostnad, men det är framförallt beroende på lönejusteringar förra året som inte var med i Q1 förra året. Vi har något mindre aktiverade utvecklingskostnader och så vidare. Så men tittar du på den underliggande personalkostnadsstrukturen så är det i princip samma kostnader som vi hade i Q1 förra året. Och då våra övriga kostnader är också lägre än vad vi hade förra året. Så att vi håller oss väldigt bra på OPEX-sidan. Och sen då har vi högre marginaler givetvis. Så det i kombination gör att vi är radikalt bättre än förra året. Och faktiskt lite bättre än vi själva hade hoppats på. Okej, utmärkt. Jag skrev ju för ett tag sedan en liten fördjupning om Mentis, och det var någonting jag lyfte. Mm. Vad ni egentligen på senaste åren har ökat era, man kallar det återkommande intäkter, eller ARR som jag brukar säga när jag pratar om mina mjukvarubolag. Och kan du beskriva lite vad drivkrafterna kommer ifrån som har gjort att ni lyckas växa de här återkommande intäkterna väldigt starkt? Vi införde ju det ganska tidigt. Jag tror vi var de första i den här branschen som tog det steget. Och det är ju ett svårt steg att ta. Det vet ju alla som jobbar med mjukvaror. Att börjar du från början så är det lätt att implementera SaaS direkt. Men har du en perpetual, alltså livslånga licenser från början och ska konvertera över till SaaS, så är det väldigt svårt. För att du har ett gap på 2-3 år, troligen 3 år, innan du når upp på samma nivå som du var innan. Så vi tog ju det steget redan 2019 och visste att det skulle innebära lägre intäkter kortsiktigt. Så nu är vi inne på tredje året och inne på fjärde året kan man säga i år, där vi har jobbat med det, och det är nu vi börjar se effekterna.
Det är också så att alltså break, eller heter det, break even mellan perpetual och annual licens ligger också någonstans där troligen, 2,5 till 3 år. Så nu vi börjar se de effekterna av den förändringen vi gjorde redan 2019. Så det är egentligen en lag på det, och nu börjar vi kunna skörda frukterna av det på ett bättre sätt egentligen då. Okay. Utmärkt. Jag tänkte att vi ska prata lite nu om det kommande året, och lite det såg jag att du skrev en del om vd under tid. Vad förväntar ni er om 2023 nu? Men du har ju nämnt det flera gånger, Rickard, att under pandemin framförallt att vi hade bra förutsättningar, men motorn hackade lite, det gick inte på alla cylindrarna. Jag hoppas att vi kan visa att vi har en motor som går på 8 cylindrar. Och nu pratar bilintresserade, så är 8 cylindrar motorer bra. Så vi säger att det är 8, så hoppas vi kunna gå på alla 8 cylindrarna. Så det är egentligen då, om vi bryter ner det, så är det ju att vi ser nu förutsättningar för att industrin ska kunna ha ett år med bra tillväxt. Vi hade extremt bra tillväxt på sjukhussidan förra året. Det tror vi inte att vi kan möta tillväxtmässigt, men vi kan behålla samma nivåer med någon tillväxt under året. Och sen ha en fortsatt bra utveckling på Strategic Alliances, alltså kopplingen till Siemens och Philips. Så tror jag att vi har alla förutsättningar för att ha ett bra år. Men det viktiga då, vi går tillbaka till det viktiga nu, är liksom i den riktningsändring vi gjorde lite grann förra sommaren då, är ju att det är ju profitable growth. Alltså det är prioritet ett, är att se till att vi levererar positivt kassaflöde. Vi vill kunna visa positivt EBITDA i år utan tvekan. Och sen då vill vi visa organisk tillväxt på en bra nivå. Men tillväxt utan de två andra, det är inte det som vi driver på nu. Utan positivt kassaflöde, skulle jag vilja säga, det är en prioritet ett för oss just nu då. Okej, utmärkt. Om vi bara avslutar lite med, om man tittar på det är tidigt år, men hur ser mixen i orderboken ut inför ja, kommande år? Vi ökar ju andelen mjukvara, vi ökar andelen återkommande intäkter kraftigt. Jag menar, skillnaden i återkommande intäkter från ett år tillbaka är ju radikalt. Alltså jag tror mer än dubbelt, jag har inte siffrorna framför mig nu, men och mjukvara. Mjukvara innehållet och lägger till system, så är ju det väldigt stor andel av orderboken, kanske 80%. Jag tittade på återkommande intäkter av orderboken på 126, så ligger den på drygt 60 miljoner. Så de två faktorerna är ju jätteviktiga. Jag har sagt tidigare idag att liksom min idealsituation är att kunna inom något år kunna komma in i ett nytt år med 50, mer än 50% klart, kanske 60% klart när man börjar året. Det är definitivt det vi försöker driva mot. Så att vi fortsätter bygga orderboken, fortsätter växa orderboken, så att vi kommer upp där vi kan närma oss den nivån. Idag har vi kanske en tredjedel eller någonting sånt där av orderboken klar när vi kommer in i ett år. Okej, okay. Utmärkt. Göran, tack för att du tog dig tid att komma hit till Erik Penser Bank och spela in denna video. Och tack alla som har lyssnat.